att luften den är gratis. Den kostar inget alls. Så tror du verkligen att den är nyttig för din hals? Nu får man snart betala för att kunna andas rent. Blir det någonsin bättre eller är det redan för sent? Vem kan segla utan vinden? Vem kan skrika utan luft? Vem kan hata utan ångest? Vem kan älska utan lust? Kan du se genom väggen? Kan du höra någons röst? Kan du säga till någon annan att du behöver tröst? Den är längre bort än du tror. Jag vill vara lugn. Jag vill glömma bort. Jag vill vara allt. Jag vill komma tillbaka. Där bortom finns något annat. Du har nog sett samma sak. Jag ska spara till en egen resa och glömma färden tillbaks. Våran mark slutar aldrig snurra. Du kan inte bara sitta still. Det finns nya miljonärer som kan göra vad de vill. Vem kan ropa utan oror? Vem kan springa utan ben? Vem kan skratta utan munnen? Vem kan kasta utan sten? Kan du komma genom väggen? Kan du höra mina ord? Kan du lyssna riktigt noga och sen säga att du förstod? Jag är längre bort än du. Kan bli flera och flera kan bli ett. Förstår du vad jag menar?